Hej. Mitt namn är Svante. Och så kan jag berätta lite om mig själv. Och så menar jag. Och så har jag en grej. Jag har gjort en staty. Och whips. Så här har jag alla mina Lego-byggen. Okej, nu ska jag visa. Som ni ser. Den där, vad heter den? Captain America försöker besegra en vad heter den nu igen? Red Skull. Red Cap, den försökte. Du besegrade hans fiende. Iron Man möter Wheat Man. Iron Man Wheat Black Blixt får ner Iron Man med en blixt. Thor nästan får ner Loki. Hulken slår den ner och försökte slå tillbaka mot Abomination. Shield och Black Widow och Hawkeye försökte besegra Hydran av Red Skulls vakter och Modoks övertag. Och det är riktigt. Avengers tillsammans. Ni ska inte veta vart Avengers är för något. Om ni har sett mina förra videor så ska den här videon snart komma ut. Om ni mest vill se den här videon. Den kommer nog ut precis imorgon kommer den här videon ut. Hoppas den kommer ut!